Så här kan man göra, det här är en trerätters. Och så kan man göra trerätters på ett helt annat sätt också. Eller hur? Ja, man kan göra lite enklare för sig. Mycket enklare. Tre, två, ett. Okej. Ja, man behöver ju inte göra det så svårt för sig. Nej, precis. Det är bara att... Mello! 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 Och det passar så bra till bubbel. Ja, tänk att bubbel passar till allt. Skål! Skål! Skål.